écoute, Don, Joakim, har ett lån på 10 000 kronor som ska återbetalas med lika stora amorteringar en gång per kvartal i 2 år. Okej. Kvartalsräntan är 3,25%. Hur stor är den första inbetalningen? Den andra inbetalningen. Okej. Ska vi titta. Vad säger den nu? 10 000 lån är 10 000. Är 10 000 kronor. Och amortering är lika med 10 000 dividerat med hur många är det? 2 multiplicerat med 4, förlåt, med 4 per kvartal, så 4 gånger om året, så det blir 2 gånger 4, så har vi 10 000 dividerat med 8, så får vi 1250. Okej. Okay. Så första räntan då, första inbetalningen, så har vi, ränta. Okej, okay, ränta först. Vi måste räkna först ränta. Så har vi 10 000. Multiplicera med, vad blir det? Nej, jag skulle göra på det här sättet. Ja, jag skriver här på sidan här. Skulle vara räntesatsen. Vi skriver kvartal. Ja, men det är det redan. Kvartalsränta. Oh, förlåt, det var, måste vara. Det är jag som är 0,0325. Strunta i den här. Det var jag som, jag tror det var. Jag tror det var årsränta. Så har vi räntesatsen, säger jag igen här. Räntesatsen. Jag skyndar mig. 3,25% eller 0,0325 om man dividerar det med 1000, med 100. Okej. Okay. Då vad fick vi? 325. Kronor. Okej. Okay. Så första inbetalningen blir det 1250 och därmed 325. Det måste vara 1575 kronor. Första inbetalningen. Andra inbetalningen, vi måste räkna också ränta. Vad blir det vår lån då? Eller vems lån är det? Joakims lån då? Vi ska ta bort 1250 därifrån. Så har vi 10 000. Så tar jag med 1250. Så har vi 8750. Multiplicerar med 0,0325. Så multiplicerar vi med 0,0325. Så får vi 284,375 kronor. Så andra inbetalningen blir 1250. Och därmed 284. Ja, 0,4 kanske. Så har vi. Och därmed 1250. 1500. 1534. 1534, 4 kronor. Säger eran bok. 1575 fick vi där. 1534 har de skrivit. Utan 0,4. Men det gör ingenting.